Kim Källström, varsågod. Tackar, hej. Ja, som ni förstår så har Djurgården och jag kallat den här presskonferensen för att jag tänkte meddela att jag avslutar min karriär som fotbollsspelare. Det är såklart ett stort beslut. Jag har haft en lång, fin karriär. Känner att jag har fått kanske mycket mer än vad man har förtjänat, men jag är otroligt stolt och glad och fått uppleva enormt mycket, så att jag sitter här som en mycket tacksam man idag. Jag känner att det är ett privilegium att kunna ta det här beslutet, mer eller mindre bara för jag känner att jag är färdig. Jag känner att jag har gjort det jag kan uträtta på fotbollsplan, och jag känner att jag tycker fortfarande det är kul att spela matcherna på helgen, men för att nå dit så måste man orka göra ett jobb hela veckan, och jag känner att jag börjar sakna den kraften och energin som man behöver. Så jag har höga krav på mig själv, så respekt för det, också respekt för Djurgården som förening, alla supportrar som reser land och rike runt för att följa och stötta oss. Så känner jag att det är bättre att kliva av här, men man fortfarande känner att man är en tillräckligt god fotbollsspelare för att få bära Djurgårdströjan. Så ja, med det sagt så det här är såklart ett beslut som har växt fram under hösten. Jag har funderat noga, men just nu känner jag mest en form av glädje. Jag känner att beslutet är taget och man kan se fram emot resten av livet med tillförsikt. Det finns mycket roligt kvar att uträtta i livet. Så att, jag känner mig mest glad och stolt över det jag fått uppleva. Sen skulle jag vilja passa på att tacka alla här i Djurgården för ett fantastiskt mottagande. Det har varit en glädje att spela varje match, göra varje träning. Tacka alla supportrarna. Det mottagande som jag fick när jag kom hit för ett år sedan på Arlanda var nog något som vi inte hade sett i svensk fotboll innan. Och det finns en stolthet och en enorm respekt mot de supportrarna som kom dit och visade den uppskattningen. Jag skulle också vilja tacka alla mina medspelare i laget. Det har varit väldigt kul att lära känna en hel del nya ansikten. Kul att avsluta med en hel del ansikten som jag känner väldigt väl. Jag skulle också vilja tacka alla spelare och ledare som man har fått spela med och träna med genom åren. Jag har spelat med en del otroligt skickliga spelare som har lärt mig mycket, många duktiga tränare som man kan lära sig mycket av, så att det är stort tack till alla dem. Sen skulle jag vilja tacka lite min familj också för att de har stöttat mig genom alla dessa år och åkt Europa runt i alla fall. Nu börjar en ny tid för dem också, så att det känns inspirerande. Sen gjorde vi ett avtal förra året som var uppbyggt på att det fanns en signing on som var uppdelad i två delar, vilket gör att jag har inga ekonomiska problem att bryta det här avtalet, och vi har haft en enormt fin dialog under hela tiden. Så jag skulle vilja tacka Bosse lite extra för utan honom så tror jag inte det hade blivit det här fantastiskt trevliga avskedet som jag ändå fick uppleva. Så stort tack till honom.